har ett byte i Örebro alltså att se fram emot. Det går inte för Haginge att fortsätta. Här kommer Morad. Avbrottar sig fram och siktar i mål! Två matcher, tre mål, ett assist. George Morad, så här gick det till. Ja, här får man den här ytan igen och att vända upp och gå direkt på mål. Sen är det den här dribblingen och det skottet som är högklassigt.